Bilar, båtar, bondgårdar. Det brinner var och varannan vecka nu i sydvästra Skåne. Här i natt flera bilar i Värpinge utanför Lund. Och polisen har svårt att klara ut de här bränderna. Ofta verkar de anlagda. Vem är det som tänder på och varför? Jocke, det här är ju otäcka brott. Och det har varit några sådana här uppmärksammade fall i Skåne de senaste åren. Berätta mer. Ja, vi har paret från Malmö som dömdes för en lång rad bilbränder, främst i Lund men även i Staffanstorp och Malmö, fick fängelse. 2018 så hade vi 20 skolbränder på ett halvår i Lund. 20 stycken. Men där var det ingen som åkte fast? Nej. Ingen som har åkt dit för det än. Oxie hade vi våren 2018. I Malmö, Oxie i Malmö. En lång rad bränder. En ung man var misstänkt för dem. Det var skadegörelse, bilar i stor utsträckning där också. Och så nu i år finns det en misstänkt seriebrännare häktad. 25-åring. Det handlar om bränder på Nydala. Där han är häktad för några. Men det kommer till väldigt många fler av mindre karaktär i den där utredningen. Och så har vi de här gårdarna utanför Staffanstorp som vi nämnde i början av programmet. Och där är det ju ännu ingen som har gripits av polis. Men det är ju enorma summor som går upp i rök. Bevisen brinner upp. Vad är det som driver någon att göra så här? Alltså dels finns det de som njuter av att se lågorna och uppmärksamheten kring det hela. Det finns exempel på folk som har tänt eld för att sen själva vara med och släcka. De vill sätta sig själva i centrum. Och de här paret som brände upp bilar i Lund, de filmade sig själva exempelvis. Och dokumenterade för att kunna titta på senare. Mm. Och sen kan det finnas ekonomiska incitament också. Som att du eldar upp en bil för att få ut försäkringspengar. Andra kriminella varianter är ju att till exempel avleda polisens uppmärksamhet. Det har vi exempel på från Malmö. Där man eldar på ett ställe så att polisen åker dit. Så att man har lugn och ro och begår ett brott någon annanstans. Liksom. Mm. Men så den absolut mest kända brännaren i Skåne måste ju vara gryningspyromanen. Mm. Som till slut åkte i fängelse, alltså dömdes och avtjänade fängelsestraff, släpps nu i dagarna faktiskt. Han har dömts några olika gånger, men gryningspyromanen är nog den mest kända skånske mordbrännaren. Mm. Och vad är hans motiv? Hämnd. Han vill hämnas på samhället som har varit dumt mot honom eller gjort att han inte har kunnat leva det liv han har velat. Så att han vill hämnas och vill att vi alla ska få betala. Det är bitterhet, motivet alltså. Mm. Du har ju träffat någon som vet mer om det här med motiv och om bränder. Ja, den legendariske polisutredaren faktiskt, Dan Granvik. Han var med och satte dit gryningspyromanen på sin tid. Han är egentligen pensionär, men det han kan är så eftertraktat att han fortfarande hyrs in som utredare. Och han är med i flera av de här som jag har nämnt. Intresse för att anlägga bränder, det har alla. Du och jag och vem som helst. Fast kanske inte just idag, men när vi var små så var ju naturligtvis alla nyfikna på vad är en tändsticka, vad kan den orsaka? Det börjar redan i liten ålder, att du är nyfiken. Men så kommer det en spärr in som säger det här är farligt och så stoppar du. Det är inte alla som får den här spärren. Och då är vi uppe i nästa kategori, då du är ungdom. Då bildas gäng, du har gängtryck på dig. Att du är inte med om du inte gör detta här. Sätt fyr på den skolan så är du en av oss. Ungefär så. Mm. De som inte har den här riktiga spärren eller står emot trycket gör detta ju. Men man kan tala om en människa som njuter av att se lågorna så att säga. Och man kan tala om någon som använder elden som en slags verktyg. Brottsligt verktyg. Ja. Är det riktigt? Ja, det är rätt. Ja. Ja. Det finns, och det är egentligen den värsta kategorin av de som anlägger bränder. De som är ute efter någon form av hämnd. Och det har vi ju rätt många i vårt samhälle som inte är ett dugg intresserade av konsekvenserna mer än att de ska orsaka någon form av hämnd mot någon. Eller för att ta ett känt exempel, Ulf Borgström, mot samhället. Mm. Gryningspyromanen alltså. Då har detta en bakgrund oftast hos de här som tänker att jag ska göra detta för att orsaka den skada. Så man vill
skada person eller man vill skada egendom eller man vill kanske skada statens egendom för att hämnas på staten. Mm. Det är ett spektrum över de hotbilder som kan finnas. Ja, det är det. Du har delat upp de här i precis de kategorierna. Mm. Sen har vi det här vad man kan kalla eldanläggare eller serieanläggare som har den här nyfikenheten i form av det är ju jättekul att få en kick av det du gör. Det är en drift. Det är en drift, ja. Mm. Det är en sjukdom helt enkelt. Det är en drift att jag måste göra detta för att må bra. Vad är speciellt med dem? Står de kvar och tittar liksom? Ja, det är ganska vanligt. Man säger den sanna, äkta, riktiga pyromanen finns oftast på brandplatsen. Därför att man vill se sitt verk. Det finns till och med de som gärna hjälper till. Tar tag i en brandslang och vill släcka. Och blir hjältar och är duktiga. Om de inte är kvar så tar man en trofé med sig hem. Sätter upp på väggen. Det finns ett väldigt stort antal sådana här människor som vi har varit hemma. Och när vi har gjort husrannsakan så är det inte tapeter på väggen utan det är tidningsartiklar över sina egna bravader. Över bränder? Över bränderna man själv har orsakat. Ja, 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 ja. Det är trofén. De är ju lättröjda naturligtvis. Det är ju lätt att komma fram till att närma misstanken i alla fall. Mm. När det gäller gryningspyromanens del så var det ju precis tvärt emot. Han var ju aldrig där. Mm. Han hade aldrig någonting med sig som kunde röja att han hade varit där. För han hade ett annat motiv. Han hade ett helt annat motiv, ja. Det skulle bara kosta pengar. Samhället skulle gråta, som man sa. Mm. Men de som står kvar och tittar på, de mår så bra av det här. Mm. Sen är det ju en tidsperiod att är du inne i en period och du mår jättedåligt så måste du göra om det ganska snabbt igen. Mm. De här människorna är farliga. Då är du inne på serieanläggaren. Mm. Nu använder inte jag pyroman här utan använder serieanläggare för det är precis det du är. Va? Människor som tänder eld på smått och stort och njuter av det, om jag förstår dig rätt. Och sen är det så också att i de här fallen är inte alltid objekterna utvalda i förtid. Utan det är lite stundens ingivelse. Det här blir bra, det tar jag. Medan däremot om man går tillbaka till de här med hämnden i bakgrund har planerat sin åtgärd väldigt länge och mycket noggrant. Mm. Jag är en av dem som gräver gärna upp lite grann och går in i individens hjärna man säger så, och tittar hur tänker du och så vidare. Du hittar mycket mer än du kan ana. Tyvärr är det så att polisen har under all tid, som jag känner till i alla fall, inte haft särskilt hög prioritet när det gäller brandutredningar. Det finns olika orsaker till det. Dels är det otroligt svårt. Den tekniska bevisningen finns ju nästan aldrig. För den har brunnit upp. Det är en askhög. Ja. Och det är ju inte hårstrå DNA eller någonting sånt att gå på. För då kan du starta en utredning med spår. Mm. Du har ingenting, va? Då är risken ganska stor att man lägger ner den. Ej, spaningsresultat. Jocke, det är ju trots allt ingen som har dött här. Men hur rädd ska man vara? Dels är det ju otryggheten i detta med brandbilar och rök i närområdet. Och man ser spåren efter de här sakerna naturligtvis. Och lärdomen också av vad Dan Granvik sa tidigare att även enklare bränder, säg en papperskorg eller någon som har tänt eld på en parkbänk kan vara de allra första stegen för någon som tänker göra någonting långt värre längre fram, så att säga. Och vi får fortsätta att följa utredningarna kring bränderna och det gör vi på sydsvenskan.se. Du kan också titta på tidigare avsnitt av Studio Sydsvenskan. Tack så mycket!